Vart är vi idag? Västerås. Västerås. Vad är vi ansvariga över? Ansvariga? Ja. Nej, jag är inte ansvarig nu. Nu är du ansvarig. Ja, jag är ansvarig jag över en pool. Ja! Exakt, som vi får leka på hur mycket som helst. Hur mycket får leka? Jag är också ansvarig om den där killen, för han är min roomie, så liksom han betalar hyra till mig och sådär. Så måste... Vi har Kasper. Gammal favorit. Oh, Marcus. Rastacat. Speed. Sanne. Ja! Camomilla. Och Nissa. Jävla schysst delfin alltså. Ja, vi har inte döpt den än. Vad heter den? Eller heter den någonting? Det där är trumhinnekrossan. Okej, nu kör vi då. Klicka på om! Där! Nej, får jag klicka på den? Får jag klicka på den? Gör inte! Oh! Press the red button! Gör inte! Alarm! Tryck på start. Start! Jag är i riskzonen här. Oh! Nu då? Vilken kod? Vad är det för kod? Säg vad koden är! 337! Enter! Enter! Enter? Va? Det finns ingen. Där är inte. Vilken kod? Så kvar det. Vad har du gjort, Anne? Jag har tryckt på nödstopp. De ska inte leka med den där. Vi båda kan vara överens att de kommer bara sönder den. Exakt. De ska inte röra den där. Vi rör den. Vi leker med den. Nu ska de killgissa sådär. Olle, vi ser att den inte funkar. Så går de hem och så surfar du och jag. Ja. Hej och välkommen till säkerhetsomgången. Hej. Har alla testat en sån här? Ja. Okej, har alla testat en sån här? Ja. Okej. Gör det inte illa och så kör vi. Minst en och så två, tre och så åker vi. Världens bästa säkerhetsomgång. Rasmus, vad fan håller du på med? Nej, men jag tänkte köra lite och det var så svårt med vatten så jag tänker att vi kör utan istället. Men det där är ju fan, det där är ju så jävla töntigt. Ja, men det är bra att lära sig. Och så går vi över till hopptävlingen. Grapp och flopp Gunder från Sydamerika. Men vad gör han? Han vägrar. Är det något som stör honom? Är det publiken eller något annat? Han hoppar igen. Nej, han vägrar en gång till. Dessa sydamerikaner är ju så oberäkneliga. Kom igen nu, Grappo! Nej! Där fick vi svaret på vad som störde. Flemming Fartland håller på att smygträna i de romerska ringarna. Det där var inte snyggt. Och jag undrar om inte Fartland kan bli varnad för det här till och med. Hur som helst, vi går över till teknisk balansbom. Och här... Ja, kör då. Oh! Är du redo? Nej, jag blir helt stilläskig. Ja. We'll be right back.
Är du stoked eller? Det var så jävla kul alltså. Fan vad roligt det var. Man ser på allas energi att suger inte musten ur den på något sätt. Eller hur, Marcus? Nej, det är väldigt, alltså det är som en dans på plast. Vadå, det här är ju fashion alltså. Fashion is my passion. Vad hände egentligen? Kasper, kan du förklara det här? I bit it so tight, you know, it's burning and the go. Oh. Just get spit right out of them. And you just drop in and just smack the lip. It was so good. Det är pumping and like, ah. Om ni vill se mer av Kaspers byxor så skriv det här nere i kommentarerna. Och gilla så kommer han åka med ännu mindre byxor nästa gång.